Jag står här ute i Årsta på Menigos färskvarucentral och det har varit en otroligt spännande dag där juryn i Matverk har träffats för att bedöma 21 produkter som har skickats hit från hela Sverige i den tävling som går landskapsvis. Och juryn har precis avslutat sitt arbete och här har jag Louise Ungert som kommer från Konsumentföreningen Stockholm, ansvarig för miljö och hälsa, eller hur? Och du har suttit och bedömt marknadspotentialen hos de här produkterna. Hur har dina funderingar runt det här? Vad tycker du? Det har varit otroligt spännande. Vi har haft sådana diskussioner och det är väldigt, väldigt fina bidrag. Allesammans. Hög nivå. Jag satt med förra gången också. Och jag tycker det har höjt sig ytterligare ett steg. Så det har varit jätteroligt. Sen gäller det att titta efter. Vi får inte lov att smaka på produkterna för en alldeles på slutet. Utan vi ska då bedöma innovation, de påhittiga, finns de på marknaden innan? Kommer de att sälja? Har de för högt eller för lågt pris? Eller framförallt för högt pris? Kanske inte går, trots att det är en jättebra produkt. Hur ser förpackningen ut? Är den säljande? Går den att sätta in på en hylla i en butik? Eller är det bättre att den sätter i en restaurang? Så att så där har vi suttit nu sedan 9 och pratat. Och det har varit jätteroligt. Det är väldigt lärorikt för att vi har ju varit 4 i den här gruppen. Och vi har lärt oss av varandra också. Så nu, du vet inte vilka som har vunnit. Men du vet vilka ni har tyckt bäst om i alla fall. Ja, och vi har faktiskt nu precis på slutet också pratat med kockarna. Och vet vilka de vet bäst om. Och vissa matchar och vissa matchar inte. Och så får man argumentera för sin sak och så. Men det är klart att smaken avgör ju också ganska mycket. Och det är den kockarna har tittat på. Mm. Så där kan ju några falla. Mm. Och några som vi kanske inte tyckte har så jättebra marknadspotential. Kan ju kockarna ha sagt är fantastiska. Just för att de har smakat något helt annorlunda än vad vi trodde. Så kul är det. Mm. Tack så mycket Louise. Och vi får vänta, ja det får du också, till den 20 januari i Nyköping på Gastronomiskt Forum när vi får reda på vilka vinnarna i Matverk 2015 är. Följ oss gärna på gastronomiskasamtal.se eller på Facebook.